kära YouTube. Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att Eminem-eventet, Big Bang-eventet har ju varit, det var igår. Och nu ska ni få se en video där jag spelar detta eventet. Om för er som inte har sett det, eller ni som vill kolla på det igen, eller ni som vill se min reaktion på det. Och ja, kommentera vad ni tyckte om detta eventet. Och den här videon kommer upp tidigt på dagen. Det kommer komma flera videos idag, för att nya chapter 5 kommer idag med. Så det kommer komma i alla fall en video till på YouTube här. Men tumme upp och gilla det jag gör. Subscriba på kanalen om ni inte gjort det än. Och använd gärna Creator Code Kebab Badshoppen nu innan ni köper Battle Pass i den nya säsongen. För det supportar mig, och tack så mycket till alla er som använder Code Kebab. Det stöttar mig väldigt mycket. Stort tack. Men nu hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. 2 minuter kvar. Jag vet inte vad jag vill ställa mig. Vill jag ställa mig på berget, eller vill jag stå här uppe bland alla dansade P12? Vad ska jag stå? Man ser bättre på berget. Ja, men man vill ju se, man vill ju känna på Eminem. Tror jag vill stå. Alltså, vänta nu här. Om ni hade varit på en Eminem-konsert, hade ni helst velat vara längst bak i arenan, då har ni ju berget, okej? Okay? Visst, ni kommer se de här tv-apparaterna på Eminem bra. Då kan ni ställa er på berget. Men vill ni känna och klämma lite på Eminem, då är det på raketen ni ska stå. Okej? Okay? 1 minut kvar snart. Ska jag hinna springa till tiltet på 1 minut en sista gång? Bara säga hej då. Nej, jag gör det. Jag springer till tiltet en sista gång. En sista gång, jag hinner. 1 minut, 50 sekunder. Jag hinner. Jag vill bara se Kebab House. 45. Jag måste bara se på han. Var är han? Där. Där är det, jag har sett det. Bye bye. Goodbye my lover. Okej, tillbaks. Oh, jag trodde det krascha. Jag trodde det krascha. Trodde du också det krascha, Isabel? Oh my god. Oh my god. Oh. Nu kör vi. 7 sekunder kvar. Jag ska hugga ner den P12 så han missar starten. Oj, sorry. Det var lite toxic. Du började. Du började. Nu är raketen på väg upp. Detta har vi sett för 4 år sedan. Vänta, det är någon som flyger med han. Någon fastnade på raketen, ser det ut som. Eller är det Eminem som har fastnat? Nu kommer Eminem. Där kommer något. Jultomten! Okej, raketen flög dit. Oh, den körde rätt in i kometen, va? Det här hände för 4 år sedan med. Det kom massa raketer som bombade allting. Exakt så här hände det då. Kolla. Och nu kommer den spränga hela mappen. Kolla, det är någon som flyger där. Hur kan han flyga där? Nu kommer han, Eminem. Nej, nu kommer sprickan. Det har vi sett innan också. Så, hela mappen förändras. Nu är det kört. Nu kommer. Nu försvinner OG. Nu ska man klicka. Vi ska försöka spränga den, tror jag. Så att vi överlever. För egentligen ska denna spränga hela planeten. Klarar vi det, eller? Vi räddar OG. Fattar ni väl länge sedan vi hade ett event i Fortnite?
Jag vet dock inte vad som händer nu. Hela mappen live försvinner eftersom vi ska in i chapter 5. Där kom battlebussen. Det är det black holeet igen. Så här var det ju i chapter förra eventet. Då blev det ju ett black hole. Allting söks in och sen så blev det ett hål. Och sen hände det inget mer så. Jag menar, det känns som det måste hända någonting mer än samma event som för 4 år sedan. Så nu känns det som att det ska hända något. Ja. Det var den jag visade i min spoiler-video, detta. Oh, där är Fall Guys! Där är min M. Eller ja, det är jag kanske. Så det är Fall Guys-killen. Det är det här band. Band-game-modet. Lego-laman. Lego. Som kommer komma. Har alla ni som spelar detta, har ni Eminem på er? Eller varför jag har Eminem-skinnet? Ja, nej, för jag har Eminem-skinnet. Där är min squad. Åh, vi är legobitar! Nu ska vi nog testa bara legosar. Vi kommer testa Lego game-modet. Och sen kommer vi nog testa racing game-modet också. Alltså, det här är coolt. Kolla. Kolla Midas. Lego Midas. Lego Tomato. Alltså, vad fan. Nu har ju Fortnite verkligen blivit 5 år. Nu kommer nog bilmodet här, va? Det känns som det. Det känns som en bilbana detta. Eller? Fan, vad coolt. Mysigt. Alltså, undrar vilka som kommer spela Fortnite nu när vi får led. Det måste ju vara typ 2-åringar då. Snart kommer jag göra content för 2-3-åringar. Nu flyger vi. Ja, precis. Nu kommer racing-modet. Fan, jag vet ju om detta. Det är detta jag sa i mina spoiler-videos. Nu kommer vi få testa på detta, eller se vad som händer i alla fall. Rocket League-bilen. Ooh. Jävlar vad sjukt. Alltså jag är inte så mycket för bilspel. Men om man får racea i Fortnite så tycker jag att bilspel är kul. Hur spelar jag? Tror jag eller? Nej, det är inte jag. Jag som spelar. Fattar vad kul att få såna här banor i Fortnite. Det är asfett. Kolla här, fishstick. Air dodge. Torbo. Det vi alla undrar nu, det är när Eminem kommer. Can a real Slim Shady please stand up? Nu kommer väl Eminem. Nu har vi testat på Lego. Vi har testat på racing-modet. Nu är det nog bara Eminem kvar. Nej, det här bandmodet när man ska sjunga sång. Men jag antar det är Eminem som kommer. Nu kommer han! Hör ni? One moment. Would you capture or let it slip? His palms are sweaty.
Mom's spaghetti. He's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop palms. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes. Det är lite fel att jag är den enda som har Eminem skin. Nu kommer det här nya modet med ja. Typ vad heter det? Rocket Band. Alltså, kommer någon spela en sånt här mode, tror jag? Sånt här mode tror jag inte att jag kommer sitta och spela i alla fall. Utom nu. Now this is a chance to blow. Nej, vad händer? Nu är det konsert här. Nu kommer riktiga Eminem. Livvaktsbrutusarna. Nu kommer han. Nu kommer han! Såja! I can swallow a bottle of wall it up, feel like Godzilla. Better hit the deck like a cartilla. My whole squad's in here walking around the party. A cross between a zombie apocalypse and Bobby. This beat is cray cray ray jay aj aj aj. Nu får ni höja ljudet allihopa. Höj ljudet nu. Fattar ni att detta är ett in-game event? Jag hade velat sjunga med allihopa. Men jag vill inte paja det. Alltså hör nu hur snabbt han rappar. De har klippt ut många svordomar han säger egentligen. Man, stop. Nej, säg inte att det var hela... Var det allt? Var det Eminems hela konsert? Nej, det kommer mer. Det måste komma mer allihopa. Vi kan inte ha hypat upp Eminem så länge. Kolla grodan! En minut och 44 sekunder, vad händer då? Vi har en timer där, jag vet inte vad den är. Det här är ju typ några portaler, alla de här. Det här är en ny galax. Det är ju Big Bang. Big Bang var ju det som bildade alla galaxer, eller vår galax. Nej, det här alla är olika modes kanske. Där ser ut att vara det här Rocket League. Ja, precis. Det här är Rocket League-bil. Och där är så här mållinjsflagga och lite sånt. Men vad är det där då? Detta ser ut att vara typ Battle Royale. Är det Lego där borta? Och det då, och det och det. Lego åt höger. Ja, det är det ju. Kolla där. Man ser att det är en Lego-gubbe där. Nej, det här är inte olika chapters. Det här är ju, den nya säsongen kommer ju ha olika game modes. Rocket League, vi kommer ha det här bandet där man sjunger och så. Precis som Eminem, det man gjorde nu. Så här typ Bandcamp eller vad det heter. Så det är många olika modes. Plus du har helt ny map och allt det där. Nu är timern... Ja, timern gör bara att man kan stänga av. Det är över. Det är över allihopa. Det är över. That's it. Det var det. Vi fick en timer. Timer för att stänga av spelet. Vad tycker vi egentligen? Va? Vi fick en låt med Eminem. Fick vi en låt? Jag brukar inte vara negativ till event och sånt. Men jag är besviken. Jag brukar alltid vara positiv. Och så tycker jag konsert och live-event är asfett. Men alltså, en låt. Det var lite glyttigt. När jag trycker exit här så kommer mitt spel stängas av. Det varade. Alltså det kändes som att jag precis... Alltså ja. Detta eventet varade i 15 minuter typ. Om ens det. Knappt 15 minuter.
Var det 10 minuters event? 12, alltså ja, jag vet inte. Vad säger ni? Skala 1-10, vad tyckte ni? Alltså jag hade jag tyckte typ så här att det var nice. Ja, man fick flyga igenom Lego-världen och flyga igenom så här typ bilvärlden och det. Men sen när man väl kom till Eminem, jag trodde ju att det skulle vara en riktig konsert med Eminem. Inte att Eminem skulle komma in och sjunga en halv låt. Han fick inte ens sjunga klart låten. Jag kollade faktiskt om Travis Scott-eventet häromdagen. Och det var ju ändå kanske 6 låtar hade han väl. Här var det en halv. Han kunde i alla fall haft 3. 3 låtar kan han ha haft.